Spider-Man through Spanner. Ik doe je die hier dan. Hier Doomsday. Ja, breng je met Spider-Man. Wat hände? Bruce, du ska få lida med tåget. Hej då. Kanske ska tända lampan. Nej, min mask går av. Det är jag som är liemannen. En dat is Spider-Man. Varsågod! Jag blir Hulken! Jag är Bruce Banner! Åh nej! Åh nej! Tisen är ute! Inte jag död!